Det är väldigt bra det här. Välkommen. Tack så fan. Du, om du skulle beskriva dig själv för Nyhetsmorgons tittare som många kanske inte vet vem det är. Hur skulle du beskriva dig själv? 100% high, brorsan. Alltid 100% high. 100% high? Alltid. Ja, det låter bra. Framtidens artist utsåg sig till förra året på Peter Guldgalan. Ja. Yeah. Hur känns det att få det skrivet på sig, framtidens artist? Det känns fett bra. Nu är det väl bara att leva upp till namnet och bli framtidens artist helt enkelt. Och försöka så småningom representera Sverige internationellt. Vad gör framtidens artist tror du? Jag jobbar och blir framtidens artist, basically. Jag vet inte, alltså. Det är bara att köra på, arbeta. Hur var det att få den här utmärkelsen, det här priset? Jag tror det var en av de bästa dagarna i mitt liv faktiskt. Det var bara så sjuk känsla. Du vet, det är en grej man har drömt om fett länge. Och sen när de väl ropade ut mitt namn så blev jag bara, du vet, jag fick bara en flashback tillbaka på allt arbete man har gjort. Lönade sig till slut. Det kändes fett bra. Hade du ens varit på galan tidigare? Nej, faktiskt inte. Men jag stod utanför året innan. Sen tänkte jag att, kom inte in. Så blev lite smått irriterad. Gjorde en video och sa nästa år ska jag väl komma in på det här programmet. Och sen bara, puff, så var jag där. Ja, härligt, du blev inte insläppt ena året och nästa år så är det en av huvudpersonerna. Så kan det gå till ibland. Du, din genombrottslåt var Hey Baby. Ska vi, yes. Vi tar och lyssnar lite grann på den. Yes. Här har ni den, Hey Baby. Du och ingen annan har inte tid för några chagas. Bonita, bella, que pasa, bella, chin, du har gått och fått mig att fastna. Jag dör för dig, jag lever tills jag dör för dig. För sättet som du rör på, det får mig att känna hoi. Bara du, ingen annan, baby. Jag dör för dig. Hey Baby, alltså den här låten har ju streamats miljoner och miljoner gånger. Vad har den betytt för dig? Den låten har alltså bokstavligen ändrat mitt liv. Det hände bara så snabbt med tanke på nomineringarna och liksom hur den bara flög. Och du vet, den har ändrat mitt liv helt och hållet. Bara att jag kom från en liksom mörkare plats och sen efter den låten så har jag hamnat på en lite bättre plats faktiskt. Du kom från en mörkare plats, hur tänker du då? Bland annat med fosterfamiljer och sånt som jag flyttat runt i och du vet, bara haft lite kaos med familjen och bara helt enkelt var på någonstans där jag önskade att jag inte ville vara. Mm. Men efter den låten så kändes det som att väldigt mycket av det försvann. Mm. Du nämnde här att du har haft en trasslig uppväxt. Hur då? Det har väl varit väldigt mycket fosterfamiljer och sånt på grund av att jag kanske inte har kunnat bo med min mamma. Och det var väldigt svårt ekonomiskt och väldigt mycket saker. Mm. Så det kändes som att du vet, det var bara mörka saker som hände. Och jag tänkte liksom, när kommer de ljusa dagarna? Du vet, finns det ens? Jag ser att andra är lyckliga, kommer jag bli det? Mm. Och till slut så blev det. Mm. Nu är jag lite gladare än jag var förut i livet i alla fall. Ja, vi ska prata mer om ljuset. Vi ska dröja oss kvar lite i mörkret här. På vilket sätt var det här mörker? För jag har förstått att nu har du har ju en karriär, men tidigare kunde du ha fått en annan typ av karriär som inte var helt laglig, om man säger. Ja, och om man säger så. Det kunde ju ha varit gått snett, om man säger så. För att det finns väldigt mycket vänner runt omkring och sånt där som håller på med saker som... eller som jag hade då, som inte man ska hålla på med. Du vet, hade inte jag hållit på med musiken och haft min, liksom, min manager Pato, så liksom hade det kunnat sluta dåligt. Och jag kunde ha tagit en annan väg som jag inte skulle vilja liksom, ta. Mm. Så jag är väldigt glad att jag inte tog den vägen och hållit på med musik istället och sprida positivitet. Jag läste någon artikel om dig förra året. Men rubriken var "Musiken har räddat mitt liv". Mm. Är det så? Faktiskt, det har den. För att det var ju så att innan så fanns det inga pengar alls till att göra någonting. Ibland kunde du vet, för att vara på sak, ibland kunde jag du vet, gå dagar ibland utan att äta för att du vet, det fanns inte pengar till det. Så fick jag väl äta senare när jag kom hem du vet, och kolla vad som fanns hemma och sånt där. Du vet, det var inte så enkelt, det var ganska jobbigt. Mm. Men det ändrades till slut och känns som att... nu kan jag åtminstone göra lite mer vad jag vill än då. Den här helgen då, 13 juli, är en sån här familjehelg. Hur ser du på begreppet familj med tanke på din bakgrund? Så? Familj, jag vet inte. Alltså, jag har väl varit i tillräckligt familj om jag säger så. Vill du bilda familj? Ja,
i framtiden, absolut. Men måste vara stabil först. Ja, du är inte själv. Så gammal. Hur gammal är du? 21, fyllde jag nyss, 23 december. Ja, grattis efterskott. Tack. Du, det är massa ny musik, du kommer med här nu också. Yes. Och jag läste dina texter här. Hur är det viktigt det här med texterna? Det har legat lågt, där sjunger du på ett år och har gjort en milli. Yes. Tänkte du prata om pengar här också? Yes, det droppade jag lite grann. Efter Hey Baby, som sagt, så turnerade jag väldigt mycket. Och det blev faktiskt väldigt extremt mycket. Skitkul. Människorna som kommer på showerna vet hur showerna går till. Och du vet, det kändes bara som att jag turnerade så mycket, så till slut när jag hamnade i studion så var det så här, okej, Ike, jag måste spela in någonting. Och du vet, jag ville bara att varje projekt ska kännas som att jag har legat lågt. Mm. Jag är inte nöjd. Jag vill aldrig säga att jag är där. Förstår du? Så jag vill liksom bara liksom kännas, jag vill att det ska kännas som att varje projekt är, alltså, hur ska jag förklara det? Nytt, förstår du? Så jag vill bara toppa mig själv hela tiden och bli större och större och större. Därför jag släpper. Hur jobbar du med musiken då? Du skriver tillsammans med andra? Yes, jag skriver tillsammans med min manager Pato Poo. Uh-huh. Och sen så produceras jag av DJ Noos och bland annat Pablo Paz, som är min grundproducent jag haft sen start. Det är hans namn, tycker du, nämner dina låtar hela tiden? Yes, det namnet Pablo är nog ganska igenkänt på mina låtar. Att man hör det i början, så här, Pablo hör man. Ja, exakt. Ja, men det är... Den först var det bara test och sen så sparade vi det och det blev... That's it. Om ett år, om vi sitter här igen, hur ser ditt liv ut då? Förhoppningsvis är jag ännu större än jag är idag. Och jag har släppt mycket mer musik och fortsätter jobba hårt som fan. Mm. Och du ska fortsätta jobba den här morgonen också, för du är tillbaka lite senare med en låt som heter... Mosaik. Mosaik, vad handlar den om? Historien är då om en man som har gjort fel i sitt förhållande och vill ha tillbaka sin kvinna, helt enkelt. Ja, en kärlekslåt. Yes. Ja. Det var lite senare i programmet, så att gå ingenstans, utan vi vill höra dig om en stund igen.